Bakom den här dörren sitter det företag som har vunnit priser som årets arbetsgivare i Norrland. Nu är vi i Göteborg. Vi är på Pantera i Spånga. Här inne har personalen just fikapaus. Vi är en mellanlandningsplats i kommunal regi, kallar vi oss. Och det innebär att vi har ordnat riktiga jobb för personer som är arbetslösa av olika anledningar. Och det här ökar deras möjlighet att gå mot jobb igen. Så vi tar in olika arbetsuppgifter som är viktiga, men också under en period om man har lärt sig jobbet för också sitt att lämna oss. Vägen mot arbete är ju också något som alla personer behöver. Man minskar ett utanförskap. Och det är, alla personer vill ju känna sig att jag är behövd och jag vill också bidra på något sätt. Det vill i stort sett varenda människa. Och får man den chansen, då tar man också steg åt rätt håll. Men då går man också många gånger vidare mot andra arbetsplatser. IAC är ett globalt företag som arbetar vid underleverantör till fordonsindustrin. Startade upp 2006. Då tittade vi på sådana som hade lite svårt att komma in på arbetsmarknaden. Tog in dem. Oerhört motiverade folk, fantastiska människor att jobba med, och där byggde vi egentligen upp basen och grunden från det. Så att jag måste säga att jag är lite förvånad att vi har fått det här utmärkelsen. Jag är jätteglad för det, men det är ingenting som jag har gått och tänkt, utan detta är en DNA som vi har i grunden, och det är en win-win-situation, ska jag säga. Vi har ju inte detta för välgörenhet, utan vi använder ju personalen som är fantastiska arbetare ute och ger oss så mycket tillbaka. Vi befinner oss på Pantera väster om Stockholm, och här på Pantera försöker vi tillverka världens lättaste rullstol. Jag började egentligen tillverka stolar till mig själv, men sen tyckte mina kompisar att oj vad det svänger, och kan inte du bygga en till mig också? Och det gjorde jag det. Men sen faktiskt första stolen jag byggde för kommersiellt bruk, det var en barnstol, för att barnen, det fanns inga bra stolar för barn för länge sedan, och då började vi bygga barnstolar. Så att egentligen är det som är grunden till Pantera. Och Pantera nu, det är 32 personer här uppe i Spånga. Men vi har också ett dotterföretag nere i Kalmar. Jag tycker det är kul på jobbet när vi är människor från olika, med olika situationer och från olika länder och så. Och det berikar, tycker jag, att det är tråkigt om alla människor är lika. Så att det är också en grej som jag brinner för.